Okej, vi är tillbaka hos Julius Villaflores och hans söner. På det beryktade Yaw-Yan-gymmet. Ja, exakt. Och idag är det dags för sparring, va? Hoppas det. Ja. Jag hoppas det. Men i Thailand sparar man inte så mycket. Det här är ju väldigt lik thai-boxning. De kanske inte sparar så mycket här heller, men vi får se. Vi har ju en att spara med i alla fall. Ja, men vi tar tag i den nu. När jag var 14 och gick ner i spagat. En vit karl. De här mittarna ser jäkligt ruffa ut också. Så jag får inte säga att det är storkastlen som har, du vet, gjort barn med någon av pelarna. Och sen har de fått fram de här rackarna. Jag vet när han har så positiv inställning. Det är bara, ja, pappa, kör på, sätta, sätta, upp och ryck upp det. Ja, det blir bra. Men sådär, om någon stöter till dig på gatan, show again, show again. Då går det till så här. Okej. Han träffade på käken grunt. Vad var det som dunkade till? Ja, det hörde du, bakom. Kul att få spara lite. Det är lite olika vikt. Man får bjuda lite, man kan. Det är lite i att ta. Okej, 1 minute. Freestyle. Kontroll. Okej. Ni kör lite hårdare, va, Musse, än vad jag gjorde. Det är så himla förbrödrande, tror jag. Vet du, det är märkligt? Kärligt att det är så. Där ja. Nu är det dags för vår Yaw-Yan-match. Tackar, tackar. Vad svårt det är! Jag tycker att... Jag tycker att det är svårt. Wood inside, something like this. I do this one. And this is wood. 4x4 wood. And then... This is a 4x4. All this area, from this beginning, this area, we're putting the nails. Nails here, nails, nails. Nej! Verticals, nails. Det spikar i den. Det är evil. It's evil. So it nails inside of this. Yeah. Or put on here. Av det här. En stor, fyrkantig trästock. Och så spikar. Och sen bomull och lite väv och lite snören. Den är vidrig. The only way.
Let's see what. Det är därför man börjar blöda. My name is Kassler. My name is Kassler. Och ni tittar på Rallarsving.